Okej, Christervlogg 88, så här får du alltså din alldeles egna glass. Let's go. Det är nötter i den här. Jag kan inte. Ja, men vänta då. Okej, här då, inga nötter. Let's go. Let's go. Bror, det är mjölk i den här. Ah, shit. Ja, vänta lite då. Okej, här då. Let's go. Så är jag. Vlogg 88. Alltså jag drömde sjukaste grejen en natt. Jag drömde att alla människor hade varsin färg. Oj, va? Coolt. Tjena Victor! Är det Shrek? Alltså jag hade den sjukaste mardrömmen att jag träffade Glasses Man. Va? Oj! Ja, vad sjukt. Dude. Nej, det glasses man. I see everything. Så ja. Men du ser mycket. Ser du alla som har gett glasögon, ni ser väl inte Elias? Vad skrattar ni åt liksom? Josef, vad drömde du i natt? Jag skulle aldrig. Det var så vackert för mig. Vad hände då? Alltså jag hade en så konstig dröm i natt. Det var... Du var där och så var det värsta kärlekshistorien typ. Och sen någonting med någon kundvagn och sen kom polisen. Nej, jag vet, det var fett konstigt alltså. Lite. Ja, men... Vi avvaktar lite. Hallå. Ja. Går det bra? Ja. Går det bra att skata på den där? Ja, sådär.
Hur kan det gå själv då? Nej, det var lättare än att ha yngre faktiskt. Ja. Ja. Nej, hon är kvar så bra. Ja, tack samma. Alltså de ska komma hit och harass oss varje gång. Vi var nästan döda den. Ta på drömmen. Ska jag göra ljudet åt dig så slipper du det sen. Ja men testa bara en gång. Ja, okej, så här då. Det är han kör, han får inte köra där. Jag har kört det.